Cecilia André Nyström heter jag. Jag har grundat och driver organisationen Football da Forza. Football da Forza betyder fotboll gör styrka. Och det är exakt vad vi gör. Genom fotboll så stärker vi ledare, vi stärker spelare och vi stärker samhällen. Helt enkelt för att vi tror att en annan värld är möjlig, där alla kan få förutsättningar och möjligheter att nå sin fulla potential. Oavsett kön. Det är inte en självklarhet, även om jag vet att många kallar det här landet för ett av världens mest jämställda länder. Vi började dock inte här i Sverige utan i Mosambik 2012. Där startade jag Football da Forza med ett fotbollslag och sedan dess har vi vuxit väldigt fort. Så det har gått nästan som på nolltid. Vi finns idag i 4 länder, däribland Sverige. Vi har över 400 ideella ledare som tillsammans coachar 6000 spelare i Mosambik, Sverige, Finland och Zambia. Och det gör vi helt enkelt för att vi tror att tjejer, precis som killar, precis som vem som helst, ska kunna nå sin fulla potential. Och vad betyder det då? Nå sin fulla potential. Det låter ju lite som alla de här böckerna om att hitta sin egen lycka och framgångsfaktorer. Och det låter ju bara nästan som mer press på att lyckas. Och det kanske inte alls är vad tjejer behöver, för det är väl de som är under mest press i världen, i Sverige. Och jag tycker det är viktigt att poängtera, jag vill inleda med det, att vi tror inte att det finns en rätt väg. Det finns inga framgångsfaktorer, det finns ingen lycka att sträva efter. Det finns många olika, det finns multipla lyckor, det finns multipla framgångsfaktorer, utan allt beror på vad du vill. Vad du som individ vill, vad du har för möjligheter eller vilka möjligheter du tar dig, även om du inte får dem. Så det finns ingen rätt väg, utan det finns bara din rätta väg. Jag tycker det är viktigt att säga inledningsvis. Så vad vi gör är att stärka unga tjejer så att de själva kan ta sig möjligheter även om de inte får dem. Och det är väldigt kortsiktigt. Så därför jobbar vi också med samhället i stort. För att samhället ska kunna ge alla lika möjligheter och samma förutsättningar. Och det är ju en väldigt stor vision. Men någonting som vi faktiskt ser fungerar. Någonting som vi gör varje dag. Och någonting som jag vet att väldigt många av er här inne jobbar med. Jag tänkte berätta kort om hur vi jobbar. Vi jobbar egentligen med 3 saker. Att stärka ledare. Att stärka spelare, som i vårt fall är just tjejer. Och att stärka samhällen. Det är ganska enkelt. 3 saker. Men vad betyder då att stärka? När vi jobbar med att stärka unga ledare så handlar det i första hand om att bjuda in. Vem är ledare? Jag kan säga att de flesta möten jag går på så tror folk att jag är receptionist eller sekreterare. Kan en vd se ut så här? Ofta ser de ut som de föregående talarna. Inget ont om er. Så vem bjuder vi in? Vem tillåter vi bli ledare? Och hur bjuder vi in? Var bjuder vi in? Och tillbaka till grundfrågan, vem bjuder vi in? Vi jobbar ju här i Sverige tillsammans med fotbollsförbund, vi jobbar med distriktsförbund, vi jobbar med kommuner, vi jobbar med fotbollsföreningar framförallt. Medan vi i Mosambik, Zambia jobbar mycket mer fria från strukturer. Det finns inte ett fotbollsförbund som prioriterar tjejfotboll, även om man kan ifrågasätta om vårt fotbollsförbund gör det. Det finns inte fotbollsföreningar, så det är vi som startar lag till exempel. Här i Sverige finns det väldigt mycket strukturer kring hur fotboll ska bedrivas eller hur socialtjänsten ska bedrivas. Och det finns ganska lite synergieffekter som man nyttjar däremellan. Och det gör också att väldigt många faller mellan stolarna.
Jag tänkte på det när den föregående talaren pratade om hur man mäter. Och jag tänkte på hur ofta när vi får frågor från kommun eller andra institutioner, myndigheter, så pratar de på ett sätt som vi inte förstår. Vi som organisation kanske kan förstå det. Vi har ändå en hel del kompetens internt. Men jag, om jag är 14 år och fotbollstränare i BK Norrköping, förstår jag om jag får frågan: har du blivit mer benägen att bli politiskt aktiv sedan du började träna fotboll? Kanske, kanske inte. Så vem bjuder vi in och hur bjuder vi in dem? Vi bjuder in våra ledare via Facebook. Det är inte kanske den mest briljanta, innovativa lösningen som ni förväntar er. Men helt enkelt genom att ställa frågan till en individ på Facebook. Så bjuder vi in, och så har vi på mindre än ett år rekryterat över 90 unga ideella kvinnliga fotbollstränare i Sverige. Och 80% av dem hade tidigare aldrig varit aktiva i en fotbollsförening. Alltså varken spelat eller varit ledare eller varit domare eller på något sätt, annat sätt engagerat sig. Och mot bakgrund till att när jag kom till Svenska fotbollsförbundet och sa att vi vill jobba precis som vi gör i Mozambique med att stärka tjejer genom fotboll. Men eftersom det här i Sverige redan finns så mycket tjejfotboll så finns det ju ingen avsaknad av ledare. Men det finns ju knappt några kvinnliga ledare, så att det finns ju faktiskt en avsaknad av kvinnliga ledare. Så det vill vi jobba med. Och sa de, ja, lycka till. Det går inte. Du kommer aldrig hitta några unga kvinnor som ideellt vill engagera sig som fotbollstränare. Det går inte. Ja. Så gick vi ut och testade. Och så ser vi nu att det gick. Och så kommer vi tillbaka till fotbollsförbundet och säger att ja, se, det gick faktiskt. Vi ringde upp individer eller vi skrev till dem på Facebook. Eller vi var ute på gatan eller på skolor eller på ett gym. Jag vet inte. På vanliga ställen där människor är. Och så frågade vi dem personligen om de ville engagera sig. Så har vi på väldigt kort tid fått över 90 engagerade. Och då har vi över 30 som står på väntlista för att bli utbildade. Och då kunde de inte förstå hur det hade gått till. Hur är det ens möjligt? Och vi sa, ja men vi frågade dem. Vadå? Ni frågade dem? Alltså tjejerna? Och det var exakt vad vi gjorde. Och sen är frågan då hur vi frågar. Och jag vill testa en sak mer. Om ni reser er upp. Och så tänker jag mig att ni kan vara två och två. Och är ni inte, står ni inte bredvid någon, då får ni vara extra kreativa. Och så tänker ni tillbaka till när ni var 14 och precis börjat högstadiet och ni kände ingen i klassen och lite så här, jag känner själv hur jag bara krymper och jag blir osäker och gud vad jobbigt det är första dagen i skolan. Och så kommer den där skitcoola tjejen i klassen fram. Och hur hälsade ni då? Låtsas att ni hälsar på den personen, till den personen som står bredvid er. Okej. Okay. Det kändes som att ni hälsade ganska glatt ändå. Då tänker vi så här. Låtsas att ni hälsar på någon idag. Någon ni träffar för första gången. Kanske i ett professionellt sammanhang. Hur hälsar ni då? Ja, det är lite handskakningar. Jag hörde ljudvolymen öka lite. Låt säga att ni träffar en bekant. På stan liksom. Någon som kommer emot er, ni har inte sett personen på ganska länge. Liksom, tjena. Hur hälsar ni då? Ja, det är lite kramar till och med. Härligt. Och så tänker nu att ni är den sista människan på jorden.
Det är så här, världen har gått under och ni är ensamma kvar, lite som Wall-E om ni har sett den. Det är en jättebra film. Och så ser ni en människa komma emot er och ni inser att ni är inte sist. Det finns en till kompis kvar. Hur hälsar ni då? Bra, tack så mycket! Exakt så som ni hälsade nu. Exakt så som ni hälsade nu, den sista hälsningen. Så välkomna vill vi att en individ ska känna sig när vi frågar dem om de vill vara en del av vår organisation. Och eftersom jag råkar veta att det sitter ganska många socialchefer här inne, så kan jag också tänka mig att om jag hade träffat en socialchef hade jag väldigt gärna velat bli bemött på det sättet. Som ni ser så har jag skrivit bjuder in, vilket är vad vi kallar det. Vi bjuder in människor att bli ledare hos oss. När vi pratar med företag eller kommuner, då säger vi att ja, vi rekryterar ledare. För att det är ju det heter egentligen. Och strunt samma vad vi kallar det, men hur gör vi det? Så bjuda in är jätteviktigt. Vem bjuder vi in? Ja, vem som helst som är tjej, som vill engagera sig. Och vi ställer frågan till så pass många att vi får dem som vill engagera sig. Och framförallt så ställer vi frågan personligen. Jag frågar inte vem som helst, vill ni någon engagera er? Utan jag frågar, vill du engagera dig? Vill du? Jag tror att du skulle passa jättebra som ledare. Vill du vara med? Och hur vi frågar är också viktigt. Här i Sverige och framförallt i föreningslivet så möter jag ofta en man ställer frågan på ett sätt som inte alltid kanske känns jätteupplyftande. Som ofta får jag höra så här, men snälla, kan inte du ställa upp? Alltså, det är ju inte så jobbigt egentligen. Va? Det är bara två, tre gånger i veckan. Snälla, kom igen. Vi måste ha någon. Och då känner man sig ju kanske inte så benägen att hoppa på det ideella uppdraget. Om vi istället tittar på att, ja, om man tittar på näringslivets toppchefer, så har 80% av dem börjat sin karriär som ideella ledare i en förening. Varför pratar vi inte om det när vi rekryterar eller bjuder in unga ledare? Så vem vi bjuder in, hur vi bjuder in och var vi bjuder in är jätteviktigt. Och för att kunna bibehålla ideella ledare så måste vi också stärka dem. Vi måste utbilda dem, som det också heter. Men vad är en utbildningssyfte? Att öka personens förmåga och kapacitet, eller hur? Så att stärka personen. Och vi då som jobbar med att stärka tjejer, det är ju liksom vårt slutresultat. Vi vill ju att de här unga ledarna ska ut och stärka unga tjejer. Då måste ju någon stärka dem. Och översätt det till lärare eller socialtjänstemän, vad som helst. Ska de hela tiden positivt bemöta unga människor och få unga människor att tro på sig själva och på sin kapacitet att nå sina drömmar och mål i livet? Då måste ju någon tro på den här ledarens kapacitet och förmåga. Och egentligen är det mycket viktigare än vilken information den personen besitter. Idag kan man googla vad som helst inom loppet av 20 sekunder. Självklart finns det vital information som ledare måste ha. Men i grund och botten är det hur ledaren kan förmedla den informationen som är det viktiga. Och sen när utbildningen är klar, då måste ledaren också få stimulans. Måste utvecklas, måste känna att jag får ju någonting själv ut av det här. Jag växer också som människa när jag ser andra växa. Vi gör det genom massa olika saker, som att vi har mentorsprogram där våra ideella ledare får en kvinnlig chef från näringslivet som mentor. För att det är inte fotbollstränaren, det är inte den rollen som är det viktiga, utan det är ledarskapet som fotbollstränaren agerar utefter som är det viktiga. Det kan handla om att ledaren loggar in på Facebook och ser att ja, vi har skrivit något om henne på vår officiella Facebook-sida. Morötterna kan vara supersmå eller jättestora.
Och det viktiga är att det inte är vi som bestämmer vad som är litet eller stort. För det är olika för olika människor. Sen går de här ledarna ut och stärker unga tjejer. Samlar unga tjejer i fotbollslag. Fotbollslagen blir trygga mötesplatser där tjejerna helt förutsättningslöst får komma och ha kul. Och det är jätteviktigt. För genom att ha kul så utvecklas barns kognitiva färdigheter. Kognitiva färdigheter, enkelt förklarat, är alla de egenskaperna man brukar se på utlysningar för chefstjänster. Nej, men det är sant. Att tänka lösningsfokuserat, att tänka kritiskt, tänka kreativt, att fatta beslut, att tänka långsiktigt, att hålla många bollar i luften samtidigt, att kunna samarbeta, att kunna kommunicera effektivt. Den här listan kan göras jättelång. Samlingsbegreppet för allt det är kognitiva färdigheter. Och jag ska också tillägga att jag är ingen forskare, som de tidigare talarna, men jag har källor om ni är intresserade på allt jag säger som är forskningsbaserat. Som det här till exempel. Så det är bara att komma och fråga om ni vill veta mer och vilka källorna är. Men så många hjärnforskare har tittat på barns förmåga att utveckla kognitiva färdigheter. De sitter här framme i den prefrontala hjärngloben och utvecklas helt naturligt. Genom lek, genom idrott och genom konst. Så arts på engelska, vilket på svenska blir ju ett samlingsbegrepp på musik, målning, dans, teater. Så genom idrott och lek, vilket är det vi jobbar med, så utvecklas de här kognitiva färdigheterna helt naturligt. Och det är många som ifrågasätter det här. Det är inte ofta vi pratar om fotboll som världens bästa skola. Men jag skulle ändå vilja hävda att den är det för det samhälle som vi lever i idag. Jag vill ge ett exempel. Vad heter du? Inger och Per. Jag och Inger, vi spelar i samma fotbollslag. Det är match. Jag ska passa till Inger. Men så kommer Per, den rackan, i motståndarlaget och ställer Inger i passningsskugga, som det heter i fotbollstermer. Det betyder att han kommer och ställer sig mellan mig och Inger. Så jag kan inte passa till henne längre. Ganska vanlig situation i en fotbollsmatch. Och då är frågan, vad händer då? Jo, jag måste ju hitta ett annat alternativ. Och till och med innan jag gör det måste jag identifiera att det har uppstått ett problem. Okej, jag identifierar att det har uppstått ett problem. Och jag måste söka andra alternativa lösningar, eller hur? Jag börjar titta, var kan jag passa? Ska jag dribbla själv eller kan jag passa till vem som helst annars? Sen måste jag också analysera de här olika alternativen. Vilket av de här alternativen kommer leda till att vi får ett önskat resultat. Jag kanske måste tänka en gång till och tänka mer kreativt och tänka ännu mer lösningsfokuserat. För det kanske jag kanske ska lobba bollen över Inger istället så får hon springa på den. Det kanske det jag ska göra. När jag har analyserat färdigt och hittat den bästa lösningen, då måste jag också fatta ett beslut. Och sen måste jag, som det så fint heter, exekutera det beslutet. Jag måste alltså genomföra vad jag nu har bestämt mig för att göra. Det sker inom loppet av, låt säga, 10-20 sekunder. Jättemånga gånger på en fotbollsmatch. Och vi vet inte ens om att det sker. Och det är det som är så bra. Barn lär sig alltså alla de här sakerna utan att ens tänka på det. Det kommer väldigt naturligt och är en naturlig del av barns inlärningsförmåga. Eller inlärningsprocess. Och dessutom har de roligt under tiden. Och jag kommer återkomma till det. Men sen tycker inte vi att det räcker. För även om jag kan fatta beslut, jag kan analysera och tänka ut lösningar och bestämma mig för vilken som är bäst, så kanske inte jag kan tillämpa det beslutet om inte jag känner mig tillräckligt säker i mig själv. Så självkänsla och självförtroende är vitalt för att jag ens ska kunna nyttja mina kognitiva färdigheter. Och därför jobbar vi extra mycket. Vi lägger på en extra dimension av att aktivt stärka självförtroende och självkänsla. Och så räcker ju inte det heller. För vi måste ju också kunna fatta medvetna val. Och därför gör vi omklädningsrumssnacket konstruktivt. Efter träning, före träning, före eftermatch.
när våra ledare samlar sina tjejer. Då pratar de inte bara om fotboll, utan de pratar om livsviktiga saker som vi väldigt sällan får utrymme att prata om. Framförallt som unga. Vi pratar om hur menstruationscykeln fungerar. Vi pratar om sexualitet. Vi pratar om att ja, men sex kan vara bra om bägge samtycker och vi använder skydd. Till exempel. Våra ämnen kretsar kring sexuell och reproduktiv hälsa, mänskliga rättigheter och hur man förebygger våld och sexuellt utnyttjande av tjejer. Just för att vi ser det som de främsta aspekterna som idag tyvärr ligger väldigt långt ifrån tjejers egna beslutsfattande. Väldigt många tjejer världen över, Mozambik som Sverige, saknar information som gör att de kan kunna fatta ett medvetet val. Och därför behöver vi prata om det här. Och det här är det jag sa innan om att ledaren kanske inte alltid behöver vara expert på området. För i och med att det här är tabubelagda ämnen så är det viktigaste att vi tar bort tabut från de här ämnena. Att vi bara tar upp de här ämnena och pratar om dem så att vi slutar låtsas som att det regnar. En av 10 tjejer i 3:an på gymnasiet i Sverige idag har blivit våldtagen till exempel. Det är väldigt få som vet om. Så att prata om de här ämnena och sen också när tränaren inte vet, säga det. Vet du vad? Det där var en jättebra fråga. Jag vet faktiskt inte svaret. Men jag vet vem vi kan fråga. Så kan man gå till en ungdomsmottagning, till RFSU eller någon annan institution som är ännu mer kompetent än vad vi är på området. Barnmorska till exempel. Kan komma med till nästa fotbollsträning och göra det naturligt att be om hjälp. Något så enkelt som är så otroligt svårt idag. Och jag tror att det kan till och med vara viktigare än att ledaren behöver veta allting själv. Så 3 saker. Utveckla barns kognitiva färdigheter, vilket återigen sker helt naturligt. Det vi gör är att stärka självkänsla och självförtroende och också skapa utrymme för trygga och konstruktiva samtal. För det är ingen vits att prata om sexualitet om vi inte känner att vi har ett tryggt rum där vi kan prata om det. Och det som är intressant med kognitiva färdigheter och att de just utvecklas naturligt är att väldigt mycket forskning visar att upp till ungefär 5-6 års ålder så spelar det ingen roll vilken samhällsklass du kommer ifrån och dina föräldrar har för bakgrund. Utan de här kognitiva färdigheterna utvecklas väldigt, väldigt lika. Och sen händer det någonting. Och det är att man börjar skolan. Vid 5-6 års ålder börjar man förskola, skola. Och du börjar få andra referensramar. Du får andra vuxna människor som förklarar för dig vad som är bra och inte bra. Som lär dig att förhålla dig till din omvärld. Och det kan vara otroligt positivt för barns utveckling. Och det kan också vara väldigt destruktivt för ett barns utveckling. För det beror helt på vilka feedbackloopar som startas. Har jag lärt mig hemifrån att när fröken ställer en fråga, då ska jag räcka upp handen så högt jag bara kan. För då kanske hon ber mig svara och då kan jag svara och visa hur bra jag är. För jag vet att det är bra. För det har jag lärt mig. Jämfört med ett barn som inte alls har lärt sig det. Utan som är van vid att när en fråga ställs, då bara skriker jag ut svaret för att så gör vi hemma. Hur bemöts de 2 olika barnen i skolan? De bemöts väldigt olika. Den ena premieras, för hon gör rätt. Hon räcker upp handen. Hon gör så där som man ska göra i skolan. Medan den andra personen, hen gör ju helt fel. Hon räcker ju inte upp handen. Hon ska straffas. Nu hårdrar jag det. Men så såg det i alla fall ut i min skola och i väldigt många skolor där jag har varit. Det gör att hon som räcker upp handen, hon premieras och premieras. Och utvecklar då det beteende som vi önskar att barn ska ha i skolan. Det leder ofta till att hennes kognitiva färdigheter får mycket, mycket mer stimulans. Hon får mycket mer utrymme att utvecklas. Hon får mycket mer positiv feedback så att hon hela tiden själv strävar efter att utvecklas. Medan det här andra barnet, hon får ju bara
bekräftelse när hon gör någonting dåligt. Så hon fortsätter att göra de här dåliga sakerna. För att barn söker bekräftelse. Vilket ger henne en negativ feedbackspiral. Eller feedbackloop. Som gör att hon inte alls får samma förutsättningar att utveckla sina kognitiva färdigheter. Så det betyder att vi alla har ett ansvar. För det är inte bara barnen själva som bestämmer över sin kognitiva utveckling. Utan vi alla har ett ansvar att se alla barn. Att se dem som individer. Att se var de kommer ifrån. Vad har de med sig? Och kanske framförallt se, vad vill de då? Vad har de för mål och drömmar i livet? Vi brukar prata om drömmar som inte alls såna där saker långt där uppe, svävande, som man kan drömma bort och det kommer ju ändå inte hända. Utan vi brukar prata om drömmar som saker du kan omvandla till mål som du sen också kan uppnå. Och att se barns drömmar som seriösa, att ta barn på allvar, är ett ansvar vi har. Och jag kan säga att det spelar ingen roll hur vuxen jag till exempel känner mig. Jag är, för er som inte vet, jag är 24 år gammal just nu. Och jag ses ju fortfarande som ett barn i väldigt många ögon. Och de kan säga till mig fortfarande att nej, men det där kommer ju aldrig gå. Det där kommer ni ju aldrig klara. Och jag är 24 år. Jag kan hantera att någon säger till mig att de inte tror på att jag kan lyckas. Och jag kan ändå lyckas. Men är jag 4 år och någon säger till mig att du kommer aldrig lyckas. Det där är bara fånerier. Då kanske jag kommer tro på det. Och där spelar självkänslan en otroligt viktig roll. Och jag vill bara ge ett snabbt exempel på något som sker väldigt ofta. Vi blandar ju ofta ihop begreppen självkänsla och självförtroende. Självkänsla, det är ju vad jag känner om mig själv. Till exempel om jag tycker om mig själv. Då brukar man prata om att jag har god självkänsla. Självförtroende, det handlar ju om vad jag tycker om vad jag gör. Så vad jag tycker om min prestation eller mitt resultat. Och vi blandar väldigt ofta ihop de här. Men jag måste ta skolan igen som ett exempel. Om jag har fått alla rätt på provet. Och så kommer jag och visar det för min mamma eller för min lärare eller för någon. Min fotbollstränare kanske. Som säger, åh vad duktig du är. Vad bra du är. Det är väldigt vanligt. Eller? Vi säger, vad bra du är. Och det är så synd, för det är inte det vi menar. Vi menar ju att barnet har gjort någonting bra. Vi menar ju att barnet kanske har tagit det här på allvar. Har verkligen koncentrerat sig och fokuserat och pluggat och studerat. Och därför gjort ett bra resultat. Men det är inte det vi säger. Vi säger vad bra du är. Vilket gör att prestation blir min identitet väldigt fort. Jag får en prestationsbaserad självkänsla som gör att om jag gör bra ifrån mig, då är jag bra. Gör jag inte bra ifrån mig, ganska lätt att räkna ut, då är jag inte bra. Så nästa gång när jag inte alls har fått så bra på provet, då kanske jag inte ens går och visar upp det. Men gör jag det, då behöver ju inte mamma eller läraren eller min fotbollstränare säga någonting. För jag vet ju redan att jag är inte bra. Och vad hade kunnat hända istället då? Om vi hade förklarat vad vi menade. Om vi hade sagt, ja men vad bra du har förberett dig och fokuserat och koncentrerat dig och studerat och faktiskt verkligen fått ett bra resultat. Om vi hade sagt det från början, då hade ju barnet kanske också kunnat reflektera själv och säga, och nu fick jag inte ett så bra resultat. Vad berodde det på? Kanske att jag inte förberedde mig, fokuserade och studerade. Då kanske jag ska göra det bättre nästa gång. Så kommer jag få ett annat resultat. Vi lär barn att själva reflektera på ett helt annat sätt. Än när vi bara talar om för dem vad de är. Fast att det inte är det vi menar. Så ordvalet är otroligt viktigt. Och det är vårt ansvar.
Och så vill jag bara kort nämna det som Daniel var inne på, den första talaren idag. Att det här är ju inte ett problem för dem som lever i socioekonomisk utsatthet. Hela samhället mår ju bättre om klyftorna minskar. Det kan handla om så vitt skilda saker som att diabetes och hjärt- och kärlsjukdomar minskar. Att våld minskar eller att tonårsgraviditeter minskar. Andelen personer på fängelser minskar. Det är så vitt skilda faktorer som man har mätt. Att man har kommit fram till att ja, samhällsklyftor påverkar även de som har det gott ställt. Så att om vi minskar samhällsklyftor, och det vill jag då koppla till att de här feedbackloparna gör ju att människor antingen kan ta sig ur en viss samhällsklyfta eller stanna kvar eller deteriorera till en annan samhällsklass. Så det är vårt ansvar att se till att de här klyftorna inte ökar. Och absolut så kan det finnas mer effektiva medel som att ändra skattesättningar och så vidare. Men det kanske inte vi kan påverka i vår vardag. Det här kan vi påverka i vår vardag. Och framförallt så leder ett samhälle med mindre klyftor till ett tryggare samhälle. Och ett tryggare samhälle skapar förutsättningar för social hållbarhet. Så att se till allas rättigheter, allas kapacitet och potential. Och att skapa en trygg mötesplats där de får växa. Det skapar ökad social hållbarhet. Fler personer mår bättre. Och då är frågan, hur prioriteras då resurser? I Sverige idag brukar man ju prata mycket om utanförskap och hur mycket utanförskap kostar samhället. Och en av de faktorer som kraftigast pekar på att en person hamnar i ett livslångt utanförskap, alltså inte deltar i samhället aktivt, det är att man lever med psykisk ohälsa. I Sverige idag, enligt Socialstyrelsen, så lever en av tre tjejer med psykisk ohälsa. Känner stress, oro och ångest varje dag. Men hur fördelas resurser? Och jag har full förståelse för att resurserna fördelas som de gör. Vi har jobbat i kommuner där vi har fått ekonomiskt stöd för att genomföra olika typer av aktiviteter. Och där kommunaldirektören har sagt att vi ska inte släcka några bränder längre. Vi ska jobba långsiktigt. Innan valet till och med. Och sen så säger vi att okej, tack för att vi får vara med och göra det. Kan vi få använda de här pengarna under en längre tid? För vi kan använda den här budgeten inte bara under sommaren utan under hela hösten också. För vi behöver inte så mycket pengar. Nej, det går inte. Ni måste använda dem innan sommaren tar slut. För sen i september är det ju val. Så diskrepansen mellan hur resurserna faktiskt fördelas och hur vi pratar om att resurserna fördelas är ju väldigt stor. Och att lägga pengar på unga män som slåss, som misshandlar andra eller infrastruktur, det är otroligt bra att lägga resurser på. Att förändra maskulinitetsroller hade kanske varit ett ännu effektivare sätt att använda resurser. Lite som föregående talare var inne på med brandmännen. Att när deras budget beskärs så är det deras samtal med allmänheten som prioriteras bort. Fast att det är de som leder till att färre bränder tänds. Så att vi hela tiden prioriterar att släcka bränderna istället för att faktiskt ta itu med de verkliga problemen är för mig svårt att förstå. Om man då också tittar på hur dåligt tjejer mår jämfört med hur dåligt killar mår och vad det får för konsekvenser, vilket vi vet, vad det får för konsekvenser för ens framtid, så förstår jag att det är mycket mer tydligt att en ung man misshandlar en annan ung man. Men om jag misshandlar mig själv, då räcker det med att jag har långärmat på mig till skolan dagen efter, så kommer ingen märka det. Men skadan är minst lika stor.
Därför är det otroligt viktigt att vi också stärker samhällen. Och för oss betyder inte det att vi peppar och motiverar och inspirerar samhällen till att bli större och starkare. Det handlar om att förändra begränsande attityder och strukturer som idag hindrar framförallt tjejer men unga att nå sin fulla potential. Det handlar om att förändra attityder, förändra strukturer och att bjuda in även de som kanske inte normalt sett bjuds in. Och jag ska avsluta med att berätta hur det här kan gå till i praktiken. En av våra ledare utanför i Borås ringde för ett tag sedan och berättade att hon hade varit på väg hem med en av sina tjejer. Vi har ett koncept i Sverige. Som jag sa innan så är det ju väldigt mycket strukturer i Sverige. Medan det i Mosambik och Zambia inte alls finns strukturer. Så att vi har det ju väldigt mycket enklare i Mosambik och Zambia. För där kan ju vi göra lite som vi vill. Medan vi här i Sverige måste förhålla oss till de strukturerna som vi också samtidigt vill förändra. Så ett hinder är ju faktiskt föreningslivet. Föreningslivet är fantastiskt, men det är också väldigt mycket barriärer till att komma dit. Så vi har tagit bort alla de barriärerna och har ett koncept vi kallar för Football Aberto. Rakt översatt betyder det öppen fotboll. Så oavsett vad du har för tidigare erfarenhet, oavsett vad du har för hushållsekonomi, oavsett om du har fotbollsskola eller inte, oavsett om du är i rätt flickor 00 eller flickor 99 eller vilken åldersgrupp du nu tillhör, det spelar ingen roll, du får komma och spela fotboll. Till de här öppna träningarna kommer väldigt många som är nya i Sverige. Vi har ungefär 80% nyanlända. Och en av ledarna som leder en sån här grupp ringde för några månader sedan och berättade att hon hade varit på väg hem och följt en tjej hem. Egentligen för att de skulle hem till en annan som helt plötsligt hade slutat komma. Så hon frågade en kompis, kan inte du följa med? Och så kan vi bara fråga vad som har hänt, varför hon inte kommer längre. Och det gick ju bra. Och så började de gå hem till den andra tjejen. Och tjejen som var med vår ledare, ledaren Frida heter hon, och spelaren kan vi kalla Amanda. Så säger Amanda till Frida helt plötsligt, bara så du vet så skulle jag vilja gå hem och lämna min väska. Går det bra? Det är bara på vägen. Ja, visst, liksom, det är inga problem. Bara så du vet så är min mamma alkoholist. Okej. Okay. Det går bra. Vi kan lämna väskan. Och efter det kommer en storm av ord, av berättelser. Ett sånt uppdämt behov av att prata med någon. Och Frida frågade, men Amanda, har du någon att prata med? Nej, för jag har varit hos oss så många gånger. Så det är ingen som bryr sig längre. De kom hem och Frida visste ju inte riktigt vad som väntade. Så hon stannade i hallen och framraglade en kraftigt berusad mamma. Och Frida sa, hej, jag heter Frida. Jag är Amandas fotbollstränare. Jag ville bara säga att det är så himla kul att Amanda är med på våra träningar. Och hon har verkligen utvecklats både som spelare men framför allt har hon en ledarroll i laget. Kan inte du komma ner och titta på en träning någon gång? Vi tränar ju på måndagar. Mamman som ju såklart skämdes för vilket tillstånd hon befann sig i sa någonting liksom urskuldande och gick tillbaka in till sitt rum. Och Frida och Amanda gick hem till den här andra tjejen som inte hör till historien men hon har börjat spela igen. Och veckan efter, på måndagsträningen, tjejerna på plan, spelar och så helt plötsligt så stannar en bil och parkerar vid arenan eller vid anläggningen. Och det här är tjejer som inte normalt sett har föräldrar som tittar på när de spelar fotboll. Så alla blev ju helt stimma, liksom, vad, det är någons mamma som har kommit, vem är det? Och det var Amandas mamma. Och hon kom för att titta på sin dotter när hon spelar fotboll. Hon kom för att hon blev inbjuden. Och så sa hon till Frida att vet du, sen jag förlorat jobbet så har jag inte riktigt varit mig själv. Och jag vet att jag dricker alldeles för mycket. Men jag tänkte att jag kan ju börja komma och titta på träningen i alla fall på måndagar. Och så kan jag ju köra Amanda hem sen.
Och Amanda såg bara bilnycklarna och tänkte att idag har inte mamma druckit, för då hade hon inte kört hit. Så genom att bjuda in går det att förändra attityder, det går att förändra strukturer. Och det har vi alla en del av. Det är alla vårt ansvar. Det är vi som ska se barn, det är vi som ska se ledare. Oavsett vad vi tror och tänker om deras förmåga eller kapacitet. Vi har lärt oss att det är ofta de som vi inte tror kommer fullfölja utbildningen som blir de mest engagerade ledarna. Och det jag vill skicka med er, det är att vi kan inte göra det här själva. Ni kan inte göra det här själva, det är ingen som kan. Men tillsammans kan vi göra det. Och då kanske Frida nästa gång vet exakt till vilken socialtjänst hon ska ringa för att Amandas handläggare ska få veta vad som hade hänt. För idag vet vi inte det. Så vi vill jättegärna jobba mycket mer tillsammans med kommun och socialtjänst. Men det är svårt att komma in. Det är svårt att bli inbjuden. Så jag hoppas att jag kan skicka med er i alla fall en inbjudan till att komma och hälsa på oss. Ni är varmt välkomna. Vi finns i över 10 städer i Sverige. Och ni är förstås också varmt välkomna till Mosambik och Zambia. Där finns vi ännu fler städer. Men det är lite längre. Och jag hoppas att vi kan tillsammans förändra de här attityderna som idag begränsar. Och på det sättet få unga ledare att kunna vara VD:er. Eller inte alls. Det spelar ingen roll. Men att få dem att hitta sin rätta väg i livet.